Ställa här, subben helt separat. Helt separat. Och topparna helt separat. Inte ens svindyra anläggningar har den här grejen. Det är lustigt att billiga grejer ibland har bättre funktioner än dyra. Här, du kan ställa helt separat. Här har du basen i skanserglas. EQ:n är bara för topparna. Okej. Okay. Då vet vi det. Den EQ:n är bara för topparna. Då kan man få lite bastryck i topparna också om man vill. Och sen är mic-ingång och line-ingång och sen stereo-ingångar där och stereo-utgångar där. Sen är det riktiga speakern-utgångar till högtalarna. Nej. Så. På här nere en jordlödström en gång, jordlödströmkabel följer med naturligtvis, vinkande trafo. Jajamän.